dig att du bodde filmina tjetrus av från som filmina tjetrukes om han filmina tjetrukes var du var rånare om han var sett vart och från ett vart man kunde bli så från han var från det gemala tack för att han har kommit och kommit gemala ladda dat i mig kan du ta mig.